bara ska man refressa en. Välkomna ska tyda. Var tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Idag ser du som möter vi Örebro på en hemmaplan i Catena Arena. Och det är Rögle mot SM-guldserien idag igen. Som sagt. Okej. Då har vi mål ikväll nummer 65. Kristoffer Rifax står idag. Sen har vi Johan Gustafsson som backup. Höglande kör med Rifos och Bristet. Så jag har Everberg, Sjögren, Saar tillsammans. Bengtsson, Smith och Paula Andersson, Ferguson, Mattsson. Jonsson, Hansson, Jelena Ekstål och Lesund Johansson. Och det är samma som förra matchen helt enkelt. Som sagt, det är samma som förra matchen helt enkelt. Som sagt, om ni gillar den här serien, glöm inte att tumma upp den. Kommentera något ni undrar. Prenumerera så på något vis klocka för att inte missa något. Som sagt, så sätter vi nog igång gamet nu. Så vi ses där, som sagt. Vi är redo. Nu kör vi! Och rökmaskinen fungerar. Och nu jublar hela Ängelholm. Hemma i Bebesoppa. Nu kör vi! Vinst mot Örebro! Kom igen nu grabbar, för helvete! Som på senare år har varit väldigt starka på hemmais, inte minst för atmosfären som brukar vara i den här arenan. Det brukar mullra och bullra och ibland så har man nästintill lyft av taket. Så är det ju inte riktigt nu. Örebro som kliver in. Nej, det känns faktiskt bra idag. Som man brukar säga, studsa tillbaka. Här i Catena Arena, i gröna tröjor, hemmalaget Rögle BK mot födelsedagsbarnet. Det är nämligen så, Örebro HK har Rögle sa fan, och det är de som sitter där idag. Så det är ingen vanlig dag, för det är ÖKs födelsedag. Undrar om de får tåta, för du säger, så säger de här i Ängelholm. Nu är vi igång och håller fokus på ishockey. Det är faktiskt en fight. Tog den någonstans? Ja, för jag såg inte heller. Nu ska vi se. Pang! Jävlar vad nära! Kom igen nu! Och där är läget också. Och nu Johannesson som öppnade för den. Enrot hade ju... Staff och vaccination där Anton Bäck som blir tacklad, huvudtacklad eller någonting. Nu ser du Bagenda få det. Förebro, men... Han gör det alldeles sent också. Det är såklart massa barn. Men i det här fallet 5 minuters powerplay, då blir det. Här har vi den. Här har vi den. Där. Är det huvudtackling där? Eller någonting. Han har släppt den för länge sedan också. Men vi får se om det kan bli mål här idag, som sagt. Nå, Leon Bristedt gör det så jävla gött. Rätt poäng på försäsongen. Enrots förflyttning. Inte ens den är tillräckligt snabb. Passningen rejäl från Daniel Saar. Jag synger la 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 la. Jag synger lompa lompa lompa. Dötre dötre dötre. Jag synger lompa lompa lompa. Dötre. Och singa la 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 la. Nu sätter vi igång och fortsätter producera i powerplay. En sorg är mål, så jävla gud! Som var bästa målskytt förra säsongen, han fortsätter att leverera. 2-0 mot Örebro! Det är sjätte matchen. Det här är Örebro! Har svårt att vinna i varena och vi får hoppas att det blir så idag också. Fint skott han har. Hansson, mellan benen på en rot. Och så 2-0. Han är rapp i förflyttningen. Men frågan
Vad nice. Han går där mellan i det femte hålet. Han hinner inte få in kokskyddorna och då går den. Åh, det är 2-0. Och fortsatt powerplay en minut. Ja, men då är vi ju tillbaka. Men sekund i pausen. Det är första perioden. Och sluta. Vad ska jag säga om första perioden? Örebro kommer ut bra. Vi drar två slashing-utvisning som gör riktigt bra i boxplay. Och jag tror det är tack vare därför. Därför vi leder nu också. Det är såklart. Men Örebro kommer ut väldigt starkt. Vi kommer också ut väldigt starkt. Det är väl avvecklad hockey. Jag tycker ändå vi är bättre totalt sett i hela perioden. Både boxplay, powerplay och i 5 mot 5 tycker jag. Örebro hade väl lite sektioner då och då i 5 mot 5. Men det räcker inte för att göra mål i alla fall. Och vi har ju inte gjort mål heller i 5 mot 5. Men, och sen tycker jag, ja, jag tycker att det ska vara 5 matcher på den där musikopagenda. Han tryckte Alsenfeldt för matchen också tydligen. Och ja, han ska få vila 5 matcher tycker jag. Han ska inte spela på 5 matcher i alla fall. Dock så tycker jag att, ja, jag vet inte hur det är för Bengan, om man ser honom eller inte, men som sagt, detta är inte en liknande tackling som Edson gör heller. Alltså detta är ju känns lite som att det är för skada. Jag vet inte om det är så för han, men det känns som att det är jävligt för att skada faktiskt. Han ska inte ta det. Bengan har spelat bort pucken för länge sedan. Han kommer trycka upp någonting mot käken, huvudet. Ja, det är såklart 5 matcher tycker jag i alla fall. Och ja. Men ja, första perioden vi leder med 2-0 i alla fall. Daniel Saar och Leon Bristedt i målskyttar i powerplay 5 minuter ändå. Men som sagt, vi sätter igång med 3D om en period spelat. Så sätter vi igång med 3D också. Men vi börjar med andra perioden nu då. Så vi ses där som sagt. Nu kör vi här. Andra perioden börjar nu. 2-0 till Rögle. Det kommer ju pratas mer om den eftersom resultatet. Och japp, Rögle sa fan redo nu igen. Och Benga kommer inte fortsätta idag. Men han befinner sig fortsatt här i arenan. Alltså han är inte på sjukhus. Så nu är andra perioden igång. Dylan Mattsson 3-0! Så jävla gött! Han gör sitt första mål i Rögle tröjan den här säsongen tror jag. Och det gör han, ja. Står det där. Han tänker skottet, kommer 2 mot 1 läge, får massa en utvisning. Var vaknar med det? Och där hittar bakom en rot. 3-0. Taylor Mattsson och Rögle. Och ingenting går Örebros väg. Åh, så jävla gött. Att eländes elände för Örebro. Och det är trena. Lå Mattsson. Ja, tillbaka med den efter andra perioden. Taylor Mattsson mål 7-3-0. Och det var ju 5-5. Hände inte jättemycket. Vi fick ett powerplay den här perioden. Örebro fick väl ett powerplay också tror jag den här perioden. Det hände typ ingenting i alla fall. Det finns ju ingenting att berätta. Lite slarvigt av oss fortfarande. Men ja, Örebro kommer inte till lägen. De får inte med sig någonting i tekniskt sett som sagt. Så det finns inte jättemycket att säga om den här perioden. Bara fortsätta och hålla det här så vinner vi den här matchen hur lätt som helst. Rättare sagt. Bara hålla det här spelet vi har nu och kanske spela ännu bättre och så vinner vi. I alla fall, det var allting jag kunde säga nu. Det finns typ ingenting att säga. Som sagt, förutom att Taylor Mattsson täcker skott, kommer 2 mot 1 läge, skjuter istället och jag mår bakom en rot. I alla fall, vi sätter igång med tredje perioden så vi ses där. Örebros fans har ju alltid, även när det var turbulent och det var lite hipp som happ på cirkus, så har de varit väldigt trogna och hängivna. Så att det är klart att de är i följd. Och då är det här en hockeymatch där att följa i 11-8. Men nu har reduceringen kommit. Och då säger
vetskapen att ett lag som får in ett mål förändrar förutsättningarna, hjärnan ställs om och helt plötsligt så brukar det finnas energi, kraft och en smartness som inte har funnits igen. På nytt, och Rögle har vunnit. Så jävla gött, kom igen, bra gammal. Fem sida och sex omgångar, Kem är bort, ser så väldigt bekväm ut. Åh, vad skönt. Åh, vad skönt. En stark, stabil insats av Rögle som bara påtalar att det här är, det stärker det som vi redan visste, att det här är ett lag som kommer och vill vara med väldigt högt upp. Vi vinner med 3-1 mot Örebro och ja, det är en bra match av oss. Vi kommer starkt i första perioden, får med oss en klantig utvisning av Mose sitter på agenda, sätter dit 2-0 och sen kommer 3-0 av 3-0 matchen i andra perioden och sen kommer reduceringen för Bo till 3-1. Och vi körde, vi spelade riktigt bra och nu ligger vi etta, dock så har Frölunda en match mindre spelare, men vi ligger etta i alla fall. Luleå är, fick ett poäng mot Brynäs. Kvitterade sent i den matchen och så vann Brynäs på straffar. Oskarshamn vann mot Djurgården tror jag och sen vann Skellefteå mot Växjö. Som sagt, men jag kommer klippa in tabellen här. Och här är det här någonstans. Och ja, så om ni gillar de här videorna, glöm inte tumme upp dem. Kommentera något ni undrar, prenumerera så på en tidsklocka för att inte missa något. Och nästa match som vi möter Brynäs, som kommer ja, nästa vecka som sagt. Och sen möter vi Leksand. Fy fan. Nej, inte Leksand, inte Leksand. Men ja, men då kommer vi höras då som sagt. Så vi i den här serien då. Och så kommer någon video, några videos här, eller videos i veckan då. Så ha det fett. Hej då, helt enkelt.